Historien är aldrig färdigskriven. Nu står vi här med ett nytt material från en arkeologisk utgrävning från 2018 som gör att vi kan berätta nya historier om Sigtuna och den tiden här runt 1000-talet. Sigtuna stad grundades cirka 980 och det här är en bosättning eller en boplats utanför staden på något som heter Nortil. Det som är intressant med det här materialet och framförallt det som man hittar då, alltså jorden, är väldigt mycket rika eller exklusiva objekt. Och de berättar ju att de som har bott där måste ha haft det lite bättre än de flesta. Och därför kallar vi utställningen Höjdarna från Nortil. De bodde dels på en höjd, så att de bodde strategiskt, man kunde se om det kom några fiender eller om någon man behövde bevaka som kom. Men det var också ett sätt att markera att det är vi som kanske äger eller styr den här platsen. Objekten som är så exklusiva berättar ju då att de som är här mådde ganska bra. Och det intressanta med det här materialet visar ju att det som vi redan har sett i Sigtuna stad och som vi trodde kanske var ett fenomen in i den här nya konstruktionen fanns redan innan Sigtuna stad fanns och i närheten. Möjligtvis har de här höjdarna eller det rika folket i den här varit en del av att bygga Sigtuna stad. Det här är ett så spännande och nytt material så det kommer också finnas på Historiska museets nya vikingautställning. Och när det materialet har visats där några år så kommer det tillbaka hem till oss till Sigtuna museum. Och då kommer vi stoppa in det här i vår bas- eller permanenta utställning Sigtuna historia. Och på det sättet så gör det här att varje gång det görs en arkeologisk utgrävning så får vi lite ny kunskap och ny information. Höjdarna från Nortil är ju höjdare, men det är ju knappast alla på den tiden. Och det är viktigt att kanske inse att om det här är ett exklusivt och lyxigt material så är det kanske en minoritet. Kanske 50%, kanske hälften av befolkningen på den tiden var slava. Men här finns en massa nya berättelser att se om både dem och de som är i Nortil. Välkomna till Sigtuna museet.